Tjena, mitt namn är Arian och jag är tillbaka på YouTube igen. Idag är jag tillbaka med en notisvideo på den här kanalen. Och den här videon kommer vara jättekort. Men det är ju så att idag klockan 18.00 så kommer jag och Radin släppa en låt på den här kanalen. Där Radin gör en cover på Efterblalla och Jockiboi och GMX. Så det kommer bli askalas. Så glöm inte att checka in kanalen 18.00 Arian och Radin. Där det kommer komma en cover på Jockiboi och GMX. Så Radin kommer sjunga, det kommer bli jätteroligt. Och jag hoppas så mycket personer som möjligt ser videon. För då skulle jag bli jätteglad. Och ni får gärna, jättegärna dela med den här kanalen till era vänner eller så. För då blir det bara större och större. Och det blir bara roligare för mig att göra videos och Radin. Så glöm inte att kika in Radins kanal också. Om ni inte prenumerera. Men det var allt för den här videon. Och det är länk i beskrivningen såklart. Men det var allt för den här videon. Tack! Hoppas ni kikar in i låten klockan 18.00. Hej då!